Hej hej och välkomna till Mount Your Friends. Hallå, jag ska försöka. Vad det hette? Mount Your Friends, ja. Det här är första gången jag kör Mount Your Friends. Ja. Och, oj. Ja, där sitter han fast. Okej. Okay. Ja. Precis. Och då ska jag ta titta. Oh, jäklar. Haha! Nu ska du komma över strecket där. Nu ska jag komma dit, ja. Fy fan, vad svårt det var. Då tar vi A. Oh. Vilken snygg babong du har där. Tack. Den har jag jobbat på länge. Ja. Men jag sitter fast typ i mig själv. Det är första gången båda vi spelar här faktiskt. Första gången jag gick med en gubbe jag övertagit nyss. Och du körde en liten test nyss när du bara rörde dig lite grann. Oh shit, vi tog 1,5 minuter. Det är bra att vi tog det. Ska jag komma upp ovanför det där strecket nu? Ja, när du är ovanför strecket och trycker på start. Så, nu klarar jag det. Nej, det kommer en till gubbe. Det är jag. Ja, jag trodde din skulle lossna och sen fortsätta klättra på mig där. Jaha, nej. Okej, oh shit, vad svårt. B. Men jag nuddar ju bara sträcket där uppe. Med huvudet. Ja. Och det är inte jag som sitter och smäller med händerna, utan det där är ljud i spelet. Det är jag som håller på här nu. Då tar vi X. Och nu jävlar! Nu då? Så, och så tar vi A. Där. Och så I. Jag måste komma upp högt. Så det är svårt för dig, vet du. Jag ser ju tangentbordsknapparna, men vi kör båda två med handkontroll. Exakt, så. Det där blir bra. Oj, fel. Alltså, de är så dumma i huvudet, de här. Så det blir svårt där. Jättesnygga. Ja, kan släpp. Vad är det extra? Jag gjorde ju en gubbe med mitt eget ansikte, men det kanske bara funkar lokalt. Ja, jag ser inte det. Ta den i skiten! Alltså, varför klättrar man så här? Det är helt idiotiskt för. Nu får du ta den, ja. Ja. Och så andra armen där. Oh! Snyggt! Titta där du! Nu ska vi se här. Vad ska man börja med? Vik den där andra gubben du körde med. Alltså, de sitter ju fast med. Det är typ som magneter. Oh, jäklar! Den dö! Det känns som att du börjar mycket närmare den där geten än vad jag gör. Wow! Jag måste ju liksom knalla bort dit. Ja, men jag är knallad också. Gjorde du det? Men mitt... Ja, just det. Hålla in var det. Ja, man får hålla in flera samtidigt, märkte jag. För att han håller i liksom marken där. Ja. Du rullar framåt, det är bra. Ja, det här... ta i då! Nej, jag orkar greppa inte. Greppa geten i arslet! Benet där, ja. Undrar om... Ja, det går ju bra. De är ju skitstarka, de här gubbarna. Ja, det är jättestark. Och sen släpp den där också. Sådär, ja! Wow! Jäklar! Nej! Vad har du sagt? Du ramlar ner! Jaha! Ja, hur går vi här då? Hur vinner man då? Jag tror att... Ja, så när jag inte kommer upp nåt mer, då... Ja, när du... Ja, okej. Okay. Och sen... X och det kostar 50 spänn på Steam där. Fett värt. Ja. Haha, titta! Och det här är online co-op. Glad han var. Ja, det är ju tävling mot varann. Ja, så att det... Precis det. Det ser ut som ett lokal co-op-spel. Ja, för det har ju funnits bara lokalt förut. Jag vet inte ifall det börjar som Flash-spel eller ifall det... För jag har bara sett det på Steam, men... Aha. Det känns som att någonting som skulle kunna börjat på Flash. Ja. Det var jättesvårt! Ser du där vilken graciös ställning jag fick till i slutet? Ja. Så får du släppa det. Upp och ner! Släpp A! Var det A någonstans? Du vinkar bara! Där ja! Åh! Du fick tag i foten! Jävlar! Det var ju skitbra! Åh! Hela tornet vinklas åt ditt håll här, ser jag. Du får klättra sig på undersidan. Ja, precis. Undrar om det hade varit lättare med... Åh, jäklar vad jag fjongade iväg där! Vänta, nu är jag ändå uppe väl? Ja, men vi ska alltid vara över ytan. Okej, okay, man kan fortsätta fast de här sträcken försvinner på sidorna. Så! Det där du! Det här... Oh.
Jag kommer upp och ner hela tiden. Ja, jag vet inte varför du snurrar sådär. Nej. Jag vet inte jag heller riktigt. Så många roliga gubbar. Quentin Urlaub heter han. Nummer 10. Släpp i! Släpp! Du får inte... Åh, det här! Du får inte släppa den sista för då ramlar du ner. Ja. Åh! Det där var snyggt! Det där var inte planerat, men det gick ju. Det var fel. Och sen... Så den här spelar så jävla Hans. Ja. Nice. Armen rakt upp. Bara för att göra det lite högre. Okej, okay, där. Och sen i... Så. B också. Så. Jag tror det är lättare att hålla in flera knappar samtidigt på tempoorden på handkontrollen. Ja, oh, kanske. Jag tror nästan det. Oh. Det här. Och sen... Jag har 1,5 minut på oss. Vi testar 40 sekunder. Jag kommer inte ens upp på geten. Och sen B. Släpp av. Och sen vill jag ju vinkla upp den här också. Vad nära. Det var nära. Ja, det var nära att jag dogade. Nej, vi kör så. Vinka lite där. Kan jag springa? Nej. Det var klapsar. Det var så. Jag kunde nog inte springa. Klaps, klaps. Oh. Ja, men släpp A också, tack. Nej! Ja, ingen panik, det är bara 70 sekunder kvar. Ja, det här ska bli bra. Man får ta i, liksom. Ja, nu måste jag dra på fläkten på handkontrollen. Jag håller på att tappa den. Ja, jag vet, det är jättesvettigt också. Ja. Jag trycker så hårt så den glider som en tvål. Ja, precis. Och... Sådär ja! Och sen släpper vi... Så släppa händerna? Ja. Shit. Det här, jag tror inte jag kommer klara det här. Jo då. Du är snart där uppe. Det är bara fjonga upp lite här. Där, titta! Värsta. Spider-Man. Alltså, hans jävla... Bara ramla iväg. Ja! Och sen... Du klarar dig ganska bra att inte vara ihopvikt i alla fall. Ja! Jävlar! Ganska! Titta! Det här går ju bra. Ja. Kan du ta min hand? Så snyggt jag var där på sidan. Och så där jag håller dig lite i midjan där. Det tog bara 30 sekunder för dig att komma upp där. Hey! Smack. X och B och Y. Det är som att du säger jättejobbiga magneter typ. Ja, nu ska, exakt. Nu ska jag springa. Xavier Albrecht. Ja, det fan vad bra det gick. Tack. Vad hette det där? Quop hette det va? Man skulle springa. Ja, det där ja. Nu vet man jag. Man skulle balansera. Ja. Ja. Så man skulle det var ju jag tror det är ett av spelen som startar den här trenden med dumma fysikspel. Alltså var det då? Alltså, det känns så där som tidigare. Jag gillar såna när det ser så dörp ut. Ja, för det här ser ju jättedumt ut. Ja. Jag kände det som är som en mellan benen på dig också. Är det gubben i en game som låter? Mm! Han låter häng! Det var snygg! Vad han låter? Var det B? Och där! Nice! Okay. Där kände jag... Jag kände tiden inte var på min sida där riktigt. Ja, men håll i där! Vad vig han var där. Jajamän! I! Där ja, och sen A och B. Det här är svårt. Ja, det är ganska svårt. X! Det känner jag också att det... Åh, mitt! Åh, ta min hand!
Oh yes! Det börjar bli väldigt högt här. Mm. Är det så här man klättrar på riktigt? Ja, jag gör så här. Jag har alltid stringkalsonger på mig också. Ja. Bara. Oh yes! Det är bara att trycka på allt och dra spaken framåt. Ja. Shit, 1,5 minut. Det var ganska lång tid, men ändå inte så här så man känner sig super stressad. Jag känner mig ganska superduper stressad. Nej, inte den! Tillbaka med den! Det ska de andra jag ska ha. Ja. Och så... Där ja. Man har alltid tagit den där foten. Ja. Vilket jävla konstigt berg. Ja, det börjar bli lite konstigt här. Alltså, du klättrar ju med händerna i kors. Ja, det är... Inga problem. Nej. Det är jättesvårt här. Oja. Min tid. Din tid, ja. 30 sekunder. Ja, men det här klarar du. Då börjar jag bli stressad så du trycker på fel knappar. Ja, jo, det är klart. Han är så jävla stark den där. Ja. Bara smaskar när du springer. Ja. Det är som att dutta på en sån här brillépudding. Så trycker på den lite bara. Ja. Om man tar skeden och slår den lite. Ja. Det här var väldigt häftigt. Måste jag säga. En cool upplevelse. Ja, det är det. Rekommenderas starkt. Wow! Där, jag hoppade, såg du? Ja. Fan, det kanske man kan göra. Jag måste ta tag här sen. Jag måste liksom svinga upp mig. Precis. Oj, där titta! Om de inte hade fastnat, då hade man kunnat kört bara med två. Bara svinga fram och tillbaka. Precis. Det var jättesvårt. Det är lite som de här gubbarna som har slängt det på kylskåpet. Sådana här gelégubbar, typ som... Ja, precis. De bara fastnar hela tiden. Mm. Oh! Nu, ej. Där. Så, och så B och I. Kom igen. Släpp då! Oh, jäklar! Kirk Japak! Det stod på ena handen bara. Det där var en ny variant. Ja. Han ser förvånad ut. Ja, det gör han. Eller alltså väldigt, väldigt... alltså... Förbannad, om man säger. Han är koncentrerad, det där. Ja, den. Fan, det gick fortare den här gången att komma upp, tror jag. Ja. Det är snyggt att Wii-Win stannar liksom i tiden när man sitter fast. Vad stannar? Ja, alltså Wii-Win. Ja. The mouse has a Wii-Win. Vad fort jag kom upp där. Ja. Vad hoppar upp på väggen? Ja, så jävla graciöst. Fanns det olika banor på det här, eller hur? För du, det var fyra olika rutor att klicka på. Precis, jag tror man kan till och med klättra i rymden och så med annan gravitation och sånt. Jaså? Det finns massa coola inställningar här, tror jag. Aha! Maria! Det måste vi nästan kika på. Ja! Men vad länge vi har hållit ändå. Det tycker jag. Jag trodde jag skulle losa efter så här andra, tredje för gubben. Ja, det kändes som så när man var i början där och inte kunde styra. Men nu börjar jag fan komma in lite i det här. Är du den 19:e gubben här nu? 19:e, precis. Ja. Fy fasen. Oh yeah! Nu blir det graciöst. Och jäkla rätt upp också. Kunde man se där hur högt upp man var kanske också? Jag tänkte inte på det. Nej, jag vet inte. Det är skönt att man kunde zooma ut lite, men då förlorar man ju lite av skärmen. Ja. Men... Nej. Och sen alla utom A. Mm. Jag gillar den där. Man sitter ju så själv och låter. Ja, ja. Det är bra att han gör det. Fastna! Så. I örat. Är du? Jävla spike.
Fan vad stark du var, du drog tillbaka dig. Ja. Och alla utom. Ja. Balansera. Du får släppa den andra armen. Och B. Och X. Nej, jag gör sådär. Jag tog det inte. Jag lyckades inte. Jag ville stå rätt upp på händerna där. Det där var fin. Ja. Det där kan vi snacka om styrka. Här då. Hoppa. Ja, jag ska fan göra det snart. Nej, jag sätter det. Ja. Där så. Där så. Och där får inte han ta. Oj då, nu. Det blir barnförbjudet. Kom igen nu då. Ja, jag. Och nu har du en glipa här. Kommer du över den? Nej. Ola, här. Upp. Där. X och A. Så här tar vi. Fan, trycker sönder hela kontrollen här. Ja. Jag fick titta på kontrollen. Jag tordes inte trycka på fel knapp. Knackar lite på armen där. Jag är på att flyga över. Du satt inte fast där, va? Nej, precis. Jean Bolar. Jean Bolar. Ja, väldigt vitt. Ja, gubben heter det, ja. Ja, det står längst ner till höger. Jean Bolar. Ska vi se, inte... Nummer 22. Jag håller på hur länge som helst, ju. Ja, jag tror vi börjar närma oss gränsen på vad som är möjligt. Det känns så. Ja, får se. I B O X. Det här var jag lite nervös att jag skulle tappa den där. Ja. Jag ser gud. Nej, softies! Nu kanske... Nej, vad är det? Stress, eller? Nu är det nog klippt och skuret! Det är det slut på gamla tiden! Oj! Stressen gör att du inte klarar det här. Ja. Jag skyller på den. Du kan ju ha supertur här. Aj. Inte... Det kommer inte upp. Det är klart, det är klart. Ja, fasen. Och här är vårt fina torn då. Ja, just det, får man se det här. Ja, fast nu är det 3, 2, 1 och sen... Herregud, vad stressad jag var. Ja, det... Det var väldigt, väldigt många. Jäklar. Vi tar en liten paus, tror jag. Ja, alltså det är klart nu. Det var typ alltså, var det där? Ja, så alltså, det... har vi kört så länge? 20 minuter blev det. Och inte konstigt att jag är helt dyngsur då. Fasen, vad fort tiden gick där. Om ni gillar här så får ni jättegärna tumma upp det i alla fall. Så ja, jättegärna. För det här kör jag gärna igen. Så om ni vill se det så skriv det och tumma upp videon. Så kommer vi att höras igen. Det blir bra det. Hej då! Hej då!